Tja, vi är ute och paddlar. Det var jävligt bra. Det är fan fullmåne ute. Vi ska typ... Okej, man ser inte ett skit. Nej, det kan inte sitta för att spela på flyg. Vi ska typ bort runt den kullen där. Ja, hur ska jag få oss där bort? Och så bort höger sen. Hej, Robin. Eller hur fan kan man komma till Göteborg här? Om man pallar bortåt så är det ju, vid Floda är det ju en sån där vattenverk. Men då hoppar man över det. Tar över båtjäveln från land och så går. Då kommer man ju till Göteborg. Vi kan fan åka båt till Tyskland. Det är fan asnice. Jag kollade det på en Niro eller hittade på Tesla eller någonting. Så jag följde den här sjön. Vi får komma dit och bara kan. Skrädda där till. Tja! Jag fryser händerna av mig. Jävla helvete, vad kallt det är. Ja, åh helvete, mina händer spricker nästan och börjar blöda. Men fan, det är skitkallt. Jävlar, vi har fan åkt över halva kvart. Ja, vi är så framme. Ska vi dra in den här kissgrottan eller? För jag vet inte fan, det är så satans kallt. Okej, nu är vi snart i Norsesund. Det känns ganska skillat. Där går fan tågen där borta ju. Tja! Tillbaka. Jo, men jag har inget busskort och vi får inte åka. Åh, oh, helvete! Hej Robin! Ja? Är det en stor... Har du varit på den skogen någon gång där ute? Har du varit på den skogen någonstans där ute? Ja. Är det stort där? Eller är det... Det är väldigt stort den skogen, men den går hela vägen bort hit. Så ringer det. Har du, vad kan du ta här? Åh, jävlar! Nej, det gör ni fan inte. Den går inte till Ingared, för den, det är ju väg där mellan. Nej, du kommer inte hänga här. Du vet inte vad det är. Nej, jag ser det. Du åker till skogen. Alltså hur har vi åkt? Kolla nu, vi kan åka rätt över där egentligen. Rätt så, vi har fan åkt fram där. Tja! Det här måste nästan upp på YouTube. Typ... Åka båt dagen för nyår. Det är kallt ska jag säga. Fan är det för fan frusen? Och satan. Tja! Hej, vad är klockan? Satan, vad kallt det ska vara. 34. 34, då kommer ju snart tåget också. Jag träffar dig typ på dritt, eller hur? Va? Jag har bara blivit i halvtimme och varit ute. Vi har fan inte rott i en halvtimme, det var typ... Vi träffar ju inte 20 i. Ja, jag vet inte vad vi innan, så var jag klockan nu, sa du? Nej, 50, jag tänkte. Jag tror nog fan... Tåget är redan gått. Men ja, från Alingsås är det här 40. Tja! Helvete. Nu orkar jag fan inte filma, men jag får inte händerna. Det här var alltså Punkt Power för fan. Ja. Det är ett skillat nu faktiskt.